Jubel, tårar, saltade pinnar och välfyllda läktare. Så hyllade Höganäs kommun sina 5 gymnaster som för några dagar sedan var med och plockade hem ett EM-guld i truppgymnastik på Island. Hur kändes det här? Jätteroligt, helt underbart. Var ni förberedda på det? Knappt. Eller man var ju visste att vi skulle hit, men jag var inte förberedd på så här mycket folk. Jag trodde inte alls skulle vara så många. Förstod man hur stort det var när ni var på Island? Eller var det först när man kommer hem och man får liksom landa i det? Ja, så definitivt. Jag har nog fortfarande inte riktigt landat i det, så att det tar ju ett tag. Men, ja. Vad tycker du? Alltså, när man väl var där så var man så uppe i allting, så det är inte förrän typ ny man börjar inse hur stort det egentligen är. Vad ska ni göra nu då? Är det tillbaka? Nu sa, var någon som sa här, tillbaka till träningen. Är det så snabbt? Ja, jag ska in och träna nu. Så det är nu direkt? Ja, ja nej, jag ska hem och plugga matte. Jag har matteprov imorgon så jag har inte hunnit plugga till. Så det blir så, han inte pluggat så mycket förra veckan.